För cirka 10 000 år sedan så smälte inlandsisen och i samband med det så blev det kraftiga avrinningar och då tog det med sig massorna och därmed bildades också ravinsystemet i kommunen. Klimatet här nere i Kilsravinerna får man sommartid kalla för subtropiskt. Det är alltså det är varmt, det är fuktigt och då trivs ju växter och djur för alldeles fantastiskt. Växt- och djurlivet är ju intensivt här nere och speciellt nu sommartid. Det finns 7-8 arter utav ormbunkar här nere. Som jag berättar här så är det ju enormt mycket fågelarter som häckar här inne. Och en av anledningarna det är ju att det är så himla gott om insekter överallt. Och insekter är det mycket på grund av att träd får ligga här. Och de här insekterna, är ju smasken står för många av de här fågelarterna. Hör ni, gärdsmygen, den är jättepyttelilla fågeln. Naturen förändras hela tiden. Det är nyttigt för kropp och själ att gå på ett sånt här ställe. Jag lovar.